Välkommen. Fasiken vad vi är glada. Jag måste verkligen säga att jag blev gladare än vad jag trodde att få se alla igen. Jävlar. Det är klart, vi har ju ett samröre tack vare dem. Sätt gärna här då. Yes, go. Åh, vad gott. Hörrni allihopa, välkomna. Vad är den mest vanliga frågan ni har fått när ni har kommit hem? Var det kul? Hade vi någon mat? Ja. Hur var Maria Montesami? Va? Ja. Kunde hon överleva utan läppglans och tofsar? Va? Alla. Oj! Oh, tur att jag gjorde det här programmet. Oj, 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 oj. Jag är faktiskt ganska pisslig av mig. Jag tycker om att göra fint och mysigt. Maria, hon ställer upp och hjälper till med allting som tänkas kan. Oerhört hjälpsam person. Ska vi klä på oss våra blöta kläder? Oj! Oh, idiot. Nej, men jag har alltid varit schysst mot alla människor. Och jag har alltid försökt att se det bästa i människor. Men nu vill jag verkligen att folk ska se det bästa i mig. Vill du hålla den? Nej. Du var den modigaste av oss alla. Du, nej, alltså, du hade ju aldrig tveksamhet till att göra någonting. Nej. Bra! Ja! Ja! Men Maria är ju stenhård. Bra! Bra, Maria! Du är så jävla grym! Om folk tror att det är bara en Hollywoodfru så har de ju missat något. Åh, oh, vad ni är snälla, tack. Jag säger det, den här bilden när du går runt med en massa ved. Det är så Amazon-kvinna. En riktigt tuff jäkla brud alltså. Okej! Vilket jävla proffs du är, Maria. Du samlar mat, du samlar ved, du har koll på elden, du var ju på äventyr. Du var alltid positiv. Nej! Är det något som behövs tittas på? Nej! Åh, vad kul att ni säger så. Nu har man fått försvara dig, men har sagt det. Du sa att du är överraskad väldigt. Tack. Jag är väldigt stolt över det, att jag klarade det här. Och att jag fick en chans att visa dig, Thomas. Att jag kunde fånga två fiskar och du fångade bara en. Det har jag skrivit om ganska mycket. Bra det. Ni som tvivlade på mig och tänkte, vad kan den där Hollywoodfrun åstadkomma på en öde ö? Ha inte alltid fördomar. Man kan faktiskt ha något inre styrka. Tyck inte illa om någon bara för att de kanske tycker om en eller två eller tre eller fyra Chanel-väskor. Jag menar, man behöver ju inte vara en kokosnöt för det. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!